Men god morgon. Vad kul att se dig igen. Tredje morgonen som jag sitter här och ska göra mig i ordning för att åka till kontoret. Så det blir en hederlig get ready with me även idag. Hoppas du har lust att göra dig i ordning tillsammans med mig. Eller ta en kopp kaffe, för då kör vi igång. Torsdag morgon är hos mig. Tidigt. 7. Och imorgon ska håret tvättas. Jag tvättar mitt hår 2 gånger i veckan. Eftersom jag tränar 2 gånger i veckan. Se, är ni lite... Ska det vara sådär? Är det bättre så? Jag lägger i lite torrschampo så får det verka under tiden. Jag har ungefär en halvtimme på mig. Innan jag måste åka. Så det är samma premisser som de andra månaderna. På sist och där ungefär. Och jag tänker inte göra några större utsvävningar idag heller. Även om jag faktiskt kan ha på lite mer smink idag. För det är ett nätverksmöte jag ska på. Så det är inget möte där jag måste representera vårt företag på samma sätt som de andra 2 dagarna. Kanske lite väl mycket skäggstrå. När vi kvinnor blir äldre, då får vi skägg och gubbmage. Och när kararna blir äldre, då får de bröst. Ja. Ja. Why not? Det jämnar liksom ut sig. Jag lägger på lite grann av den här color correctingen ändå på mina favoritfinnar. Och jag var så himla orolig inför den här veckan. För det var verkligen 3 jättejobbiga dagar med mycket, ja, mycket nya grejer. Men det har gått väldigt bra. Det är väl mina ben som inte mår så jättebra av att sitta på obekväma stolar. För det är ju lymfan som stagnerar. Och sen svullnar underbenen upp. Och det är viktigt att jag sätter igång och masserar det ordentligt då. Innan jag går och lägger mig. Och sen känner jag då efter en god natts sömn, då läker kroppen. Och sen så börjar jag från början nästa dag. Så det är ju skönt i alla fall att en natt klarar av att läka kroppen. Det kan jag nog tacka min goda sömn för. Jag sover ju så otroligt bra. Jag älskar ju att sova och jag sover ju så otroligt, otroligt bra. Jag tror det är en viktig del i läkeprocessen för mig. Och jag blev uttagen att testa Essence nya parfymer. Och jag har dem på mig nu och de doftar så himla gott. Har du någon av Essence parfymer? Alltså det är ett svenskt märke, Essence. Och de gör verkligen prisvärda parfymer. Jag har väl, många har jag? Har jag 4 kanske? 5? Sen har Victoria en också. Och båda de här var lite lättare än de tidigare. De jag har, det är väldigt mycket vanilj i 2 av dem. Väldigt söta, väldigt gourmandiga. Och det tycker jag är jättegott, jag älskar det. Men jag sätter inte på mig det till kontoret därför att jag vill inte gå och lukta som en bränd mandel. Men privat
går det alldeles utmärkt att ha den. För det är en väldigt fin doft. Men du vet hur det är. Man måste visa hänsyn när man är på ställen där det är mycket människor. Och vissa kanske har lätt att få migrän och huvudvärk och överkänsliga och sådär. Och de här, då kände jag att båda två av dem kan jag ha till kontoret. Den här använde jag igår. De gula. Och det blev en otroligt fin sminkning. Och här använde jag i förrgår de mer orangea. Och jag har ju fortfarande mina orangea naglar. Så här gör jag. För jag vill använda båda idag. Jag använder de här tre. Plus att jag fördjupar med den där. Det är en mörk lila tror jag. Det blir bra det. Jag sätter bara locken med den ljusa. Ja, men nu är det den tredje jobbiga dagen. Sen imorgon då ska vi till Stockholm på teater. Jag och mina tjejer på kvällen. Det är en före detta jobbarkompis måste jag tyvärr säga då, för han finns tyvärr inte hos oss längre här på jorden. Men vi umgicks mycket. Ja, men både privat och framförallt jobbade vi tillsammans då. Och den ena sonen nu då, Johan, han är regissör. Så han har regisserat The Evil Dead på Subtopia i Norsborg. Och dit ska vi alltså ta oss imorgon. Och mina tjejer känner ju också honom då. Så att det är kul. Och det blir ju liksom inget jobbigt. Utan det blir bara väldigt, väldigt roligt. Men det är ändå det här att jag ska ändå iväg på fredagkvällen. Lite mer än vad jag brukar. Jag brukar gå på AV. Men ibland går vi ju på AV. Och såklart när jag då som högkänslig tittar på en sån vecka. Så inser ju jag att oj, det här kommer bli tufft det här. Men i och med att jag kollade på hur veckan skulle bli och planerade så mycket och så bra som jag bara kunde. Så tar jag liksom kontrollen över min vecka. Så jag tycker att det har gått väldigt bra. Så länge det inte händer några överraskningar så att säga. Det är väl det som är förutsättningen. När det är en sån här vecka. Att det inte händer någonting oförutsett som gör att man måste omgruppera sig väldigt snabbt. Men det har det inte gjort än i alla fall. Jag tror att det syns mer på kameran faktiskt än i verkligheten, den här sminkningen. Inbillar mig det i alla fall. Hur är naglarna då? Jo, men de är okej. Jag handdiskar. Jag har fortfarande inte köpt någon diskmaskin. Och nagellacket slits ju faktiskt på ett annat sätt då. Märker jag. Men nu har jag investerat i diskhandskar. Så att nu ska det väl bli bättre. Då går jag in med den här mörka. Den. Ta den här. Vad är det nu? M04 kanske. Oh.
Så snyggt. Och jag blev väldigt mörkt på den sidan. Får vi sudda? Gick bra att sudda. Sen passar jag på att sudda längst ut så här. Det är ändå rätt så bra med hooded eyes, därför att då kan jag ha en sån här sminkning. Men tittar jag rakt framifrån så syns det inte så himla mycket. Jag vill ju att mitt smink ska synas. Men det ska inte vara så här att wow, kolla in den här sminkningen. Utan det ska vara så här. Hej Karina, oj vad snyggt sminkad du är. Så jag vill ju synas först och sen så ska det synas att jag har en fin sminkning. Och jag tror att det där blev bra nu. Ska jag ha någon kanske ögonpenna? Vad skulle det vara för något i så fall? Jo, nu vet jag. Det får bli Charlotte Tilbury's. Copper Charge. Och sen så kör jag den här mörka. Den är så himla fin. Den är ju vinröd. Tar den längst ut bara. Så. Ja. Jag kör väl den här på kinderna. Jag vet inte om den gör varken till eller från. Ärligt talat. Men. Nej men gud. Jag har ingenting i ansiktet. Sen så tar jag Swede Lashes Cloud Mascara även idag. Nu kanske inte den där matchar. Jag hade tagit fram en scarf, men jag får ta den där istället. Jag får ta ett foto på toaletten när jag är på plats där nere istället. Så får ni se när jag har scarfen på mig. För den hänger där borta. Och jag hinner inte fixa det. Ta det här pudret från Teknik. Det är pålitligt. Måste komma ihåg håret också. Nu har jag så här fina grå slingor i håret. Men är jag klar annars? Och sen så tar vi och fixar håret här nu då, hörni. Tänk om jag inte hade kommit ihåg det. Då hade jag kommit med gröna slingor i håret. Då hade folk tänkt, oj, har Karina slingat håret? Eller oj, vad hon har blivit gammal de här senaste veckorna, månaderna. Ja, men det skulle kunna vara så faktiskt. Så här. Nu ser det väl ändå ut som att jag vill ha en slik tofs. Gör inte det. Det ser inte bara ut som att jag har satt upp håret därför att det inte är nytvättat. Då är jag... Där gick mitt alarm. Så då är jag klar helt enkelt. För nu har jag inte mer tid. Men jag är färdig också. Vad kul att du vill hänga med mig även den här morgonen. Och...
hoppas du får en jättefin dag. Tills vi ses nästa gång. Hej då!